Här ska jag visa hur man gör ett löv som man kan ha till blommor. Så här. Och börja med att lägga upp nöglar och sätta på virknålen. Och sen gör vi 9 stycken luftmaskor. Vill man ha större löv så gör man självfallet fler luftmaskor. Sen vänder vi och gör en fast maska i varje luftmaska. Och det här är ju lite småpilligt, tycker jag själv. Och man ska ju komma emellan. Så man kommer igenom de här två som är själva maskan. Och att det är en tråd på baksidan. Och då gäller det att komma emellan här med. Så den sista här nu. Så där. Och så vänder vi arbetet. Och så börjar vi med att göra en fast maska. Sen en halvstolpe i nästa. En halv stolpe så drar vi igenom alla tre på en gång. Sen en stolpe. Sen en stolpe till. Sen en dubbel stolpe. Jag vet inte om ni hör det, men det är min handled som knäpper lite ibland när jag virkar. Och sen en dubbel stolpe till. Och dubbel stolpe är då när jag slår 2 varv runt virknålen och drar igenom 3 gånger. Sen en stolpe. Och en fast maska. Så där, så har vi gjort halva lövet. Går vi över och gör på andra sidan. Och så gör vi jämt med hur vi gjorde de här. Så vi börjar göra med en fast maska, för det slutade vi med. Sen gör vi en stolpe. Och vi gör det i samma här som vi gjorde. I samma maskor som vi gjorde de föregående i. Så gör vi en dubbel stolpe. Och en till dubbel stolpe. En stolpe. En stolpe till. En halv stolpe. Och en fast maska. Så där. Sen gör vi en smygmaska här med. Så att vi hamnar i kanten. Så klipper vi av. Och så har vi ett stycke löv.